vänsterfot, även om man då och då hade använt höger fot ännu mer som ung spelare. Och det är ju ett så här generellt budskap i materialet, det här med att utmana sig själv lite, att våga göra saker som kanske känns lite fel för att bli bättre som spelare på lång sikt. Som ung spelare kanske jag känner mig väldigt trygg med vissa aktioner och driva med boll åt höger till exempel, men om 3-4 år så kanske jag måste kunna driva boll åt vänster. Så att just det här med att på kort sikt göra saker som kanske känns lite jobbigt, riskera lite misstag som Ludde pratar om, men att det är en fördel för att bli bra som spelare över tid. Och det Ludde också pratar mycket om, det är just den med fokus på att göra saker. Fotbollspsykologi nu för tiden handlar mycket om aktioner och beteenden och att göra saker på plan för att utveckla sina färdigheter. Men en liten kort intro där. Jag tänker som sagt att innehållet här nu under den här lunchföreläsningen kommer följa bokens innehåll. Så vi kommer strax inleda lite närmare med tema 1 som på rubriknivå handlar om att göra nästa aktion med hög kvalitet. Och under den rubriken finns det ett antal psykologiska färdigheter som vi tar fram i boken som man kan träna på och utveckla för att som spelare bli ännu bättre på att just göra nästa aktion med hög kvalitet. Oavsett om jag kanske är nervös eller gjort ett misstag eller min lagkamrat tar ett beslut som jag inte gillar eller jag får ett domslut emot mig som jag inte riktigt tycker var rätt och så vidare. Oavsett alla de här omständigheterna så kan man träna upp färdigheter som gör att man blir bättre på nästa aktion. Och vi ska strax inleda där. Tema 2 i materialet handlar om att göra lagkamrater bättre. Vilket var en utmaning att skriva för att när Rasmus och jag har läst gruppdynamik och socialpsykologi och allt sånt så finns nästan enbart kapitel som är skrivna för ledare. Och tanken med det här materialet är ju att det liksom språkmässigt är riktat till spelare. Så att det var ett utmanande grepp, men vi upplever att vi har fått till det ganska bra. Så att tema 2 handlar just om det, att hur jag på plan eller utanför plan kan bidra till att mina lagkamrater utvecklas på olika sätt också. Vilket såklart kommer gynna mig själv som spelare, för att om mina lagkamrater blir bättre så kommer träningsmiljön bli bättre för mig som spelare också. Och det tredje temat handlar mer om att livet utanför plan och hantera utmaningar under en karriär, också mer kopplat till mående. Om jag till exempel går från ett juniorlag till ett seniorlag, vilka utmaningar kan finnas då och hur kan jag hantera dem? Så det tänkte jag att vi avslutar med. Och som Semi sa, är det några frågor för respektive tema så är det bara att skriva dem i chatten så hinner vi med det också. Men tema 1 då, att göra nästa aktion med så hög kvalitet som möjligt. Som jag beskrev i början så har vi ett antal citat från landslagsspelare. Det här är ju från Sebastian Larsson som ni ser. När jag pratade med honom kopplat till den här boken så sa han just det här med att när han var ung så tänkte han ibland att liksom, är det något fel på mig? För jag känner mig så nervös och liksom, det knyter sig i magen lite när det är viktiga matcher och sådär. Men när han har då lärt sig att ja, men det där är ju bara ett sätt för min kropp att göra sig förberedd för match. Det är många fler som känner så. Och för mig är det snarare en hjälp till att kunna prestera bra. Att acceptera de här reaktionerna som kan ske i kroppen. Och det är ju ett exempel på nästa aktion, att kunna göra saker, beteenden och aktioner, fast man har vissa kroppsreaktioner. Andra färdigheter då som vi tar upp i boken och som man kan träna på, återigen, inte bara medfött sådär, utan det finns färdigheter som jag kan utveckla, jag kan påminna mig om på träning. Det finns uppgifter jag kan göra för att bli bättre på de här.
Bland annat då att veta vilka aktioner som är viktiga att göra för mig och laget. Att söka upp utmanande situationer. Att göra det som är viktigt tillsammans med olika typer av tankar och känslor. Att rikta uppmärksamheten mot det som är viktigt i stunden. Och att göra mer av sådant som jag inte är så bra på för att utvecklas på lång sikt. Jag läste dem lite snabbt här, men vi kommer återkomma till dem lite i lugn och ro. Så i materialet så börjar varje tema med ett sånt här uppslag som ni ser ett exempel på nu. Och här är då Kossi Aslani som säger att i min karriär har det varit avgörande för mig att agera med mod. Det hör till spelet att misslyckas, men det som är avgörande är vad du gör efteråt. För mig har det handlat om att gå emot mina egna tankar när jag känt tvivel. Bara ge mig bollen. Jag vill vara involverad. Jag vill avgöra. För jag vet att ju mer jag vill ha bollen, desto större chans är att jag lyckas. Jag vill inte vara en skugga på planen som gömmer mig på grund av rädsla för att misslyckas. Jag vill hjälpa mitt lag. Och den här bilden känner ju säkert väldigt många av er igen. Så det blir lite repetition för vissa. Men jag tycker att det är angeläget att ett viktigt budskap är som sagt att man kan träna väldigt mycket fotbollspsykologi på den ordinarie träningen och på matchen. Självklart kan jag i perioder behöva prata med någon om att jobba med mitt självförtroende kanske, eller att förutse en karriärövergång och hur jag ska hantera den och så vidare. Men en stor del av fotbollspsykologin kan man jobba med och utveckla på ordinarie träningar och match. Och en anledning till det som ni ser, det är ju att psykologi är med i varje aktion som våra spelare gör på planen. Om de driver fram boll eller tar avslut eller går in i en nickduell, så är psykologi en tårtbit som samverkar tillsammans med teknik och spelförståelse och fysiologi. Vilket då innebär utifrån psykologi att det är klart att det är bra om jag exempelvis hoppar väldigt högt i ett spänsttest utanför plan. Men om jag inte vågar gå in i nickduell när det sker under match, så spelar ju inte det så himla stor roll till exempel. Eller om jag som spelare efter träningen i lugn och ro kan skjuta massor med skott i krysset. Det är klart att det är jättebra förutsättning. Men det spelar inte heller så stor roll om jag inte vågar ta avslut för att jag nyss missade en passning. Eller om jag blir påverkad av att mitt lag nyss släppte in mål, så tar jag inte det där skottet. Eller om jag blir påverkad av publik som gör att jag inte riktigt vågar ta avslutet. Så att just få in det här tänket att jag som spelare under varje träning och match kan jobba med att utmana mig själv och göra saker som är viktiga för mig över tid, men som kanske ibland kan vara utmanande i stunden. Då är man igång att utveckla sina psykologiska färdigheter på planen, som sagt. Och som sagt, den här pedagogiken används ju nu i våra tränarutbildningar då. Att om det är ett stort sånt här X eller kryss, så är det en hög kvalitet i min aktion som spelare. Det är en bra passning, bra närkamp, bra avslut. Men självklart hör det till spelet att det ibland blir lite mindre kryss. Även Messi och Ronaldo tappar boll ibland och gör misstag. Men då är frågan, hur snabbt kan jag agera i min nästa aktion och göra den så himla bra jag bara kan? Trots att det ibland dyker upp lite mindre X eller kryss som ni ser. Och egentligen är tanken här att jag skulle visa några filmklipp, men med erfarenhet av tidigare sådana här föreläsningar så kan det hacka lite. Så att på den tillhörande webbplatsen till boken finns det ett helt gäng filmklipp. Det är möjligt att Semir och jag kan fixa något sen så ni kan se något exempel också. Men det som är viktigt att komma ihåg, det är ju att det här med nästa aktion är ju någon form av rubrik. Men det kan ju vara så att som exempelvis det står om Ola Toivonen där från VM, att han själv gör en misstag när han passar bort bollen.
men reagerar direkt för att försöka ta tillbaka bollen. Det kan också vara som i exemplet med Mikael Lustig mot Malta hemma, där lagkamrater på andra sidan av plan gör lite misstag och tappar bollen. Men han tar en jättehemlöp på andra sidan av plan och reparerar deras misstag, kan man säga. Så då kan det vara nästa aktion efter att lagkamrater exempelvis gör ett misstag. Sen kan det också vara som Stina Blackstenius-filmen som löper i djupled en himla massor av tillfällen under matchen. Och till slut så bär det frukt via att det blir ett mål. Men just det här att kunna upprepa nästa aktion utan att jag kanske får någon form av belöning i spelet. Men också att det kan vara nästa aktion vid ett senare tillfälle i matchen. Jag kanske kommer fri i minut 15 och sen kommer jag fri i minut 63. Kan jag liksom hantera det och ändå göra ett kvalitativt avslut och våga? Vi kan i och för sig kolla, misstänker att det här hackar för er. Kristoffer Olsson har bollen, Robin Quaison har bollen. Passar fel. Både Robin, Kristoffer Olsson och Ludde ställer om direkt för att ta tillbaka bollen. Som sagt, vi får se om vi kan lösa det med filmerna åt er senare. Och för att då träna upp det här, de här färdigheterna, så pratar man i litteraturen om ett fint uttryck som kallas för psykologisk flexibilitet. Och i dess allra enklaste form så handlar det just om färdigheten att tillsammans med tankar och känslor, oavsett yttre omständigheter, jag kanske har sovit dåligt, bussen är sen till arenan, vad som än händer, så är jag skicklig på att vara i det. Och ändå kunna göra min nästa aktion så bra jag bara kan. Och då tar vi i boken upp tre punkter som kan vara extra viktigt att träna på och jobba med. Nummer ett, att vara skicklig på som spelare att fundera på att, vad är viktigt för mig. Och det är självklart så att det handlar om hur tränaren vill att man ska spela i sin roll. I den här rollen som mittback till exempel, eller ytterback, så vill min tränare att jag ska agera på ett visst sätt. Men gärna också om man kan reflektera över hur man vill uppfattas som spelare. Liksom, vad vill känneteckna mig som spelare? Jag vet att när vi frågar spelare i landslaget eller när jag jobbar med IFK Norrköping, så kan det handla om saker som att ja, men jag vill vara en kreativ spelare sista tredjedelen. Eller jag vill vara en modig spelare. Eller jag vill vara en ledartyp på plan. Eller jag vill vara en spelare som jobbar hårt. I boken så tar vi upp det här under sammanhanget värderad riktning. Liksom, vad är min värderade riktning som spelare? För sannolikt är det så att om min värdering är att jag vill vara en kreativ spelare sista tredjedelen, då gör det inte så mycket om jag missar någon passning ibland, utan då har jag fokus på att vara kreativ nästa gång jag hamnar där. Det vill säga, chansen ökar säkert att det blir stora kryss nästa gång, för min värdering innerst inne som spelare är att jag vill bidra till laget på ett kreativt sätt sista tredjedelen. Eller om jag förlorar ett par dueller i början av matchen, men har jag en värderad riktning av att jag vill vara en spelare som jobbar hårt, då kommer det öka chansen att jag är snabb till min nästa aktion och gör den så bra som möjligt. Så just det här med värderad riktning och göra det som är viktigt är någonting man kan fundera på som spelare och träna på. Och självklart som tränare också hjälpa sina spelare att påminna dem om. Punkt nummer två handlar mycket om acceptans. Och då kan det vara både acceptans av konsekvenser till exempel. Om jag nu vill vara den här kreativa spelaren som avgör för mitt lag och bidrar till poäng, då kanske jag får vara beredd på att jag kommer missa lite passningar också. Självklart ska jag göra rätt utifrån situation och spelförståelse och vad det står i matchen och allt sånt. Men just acceptera att det kommer dyka upp en del konsekvenser som kan vara lite tuffa. Men över tid är det ändå rätt beteende för mig. För jag vill vara den här typen av spelare. Och i det sammanhanget handlar det också såklart om acceptans av tankar och känslor, för att på den resan så kanske det kan dyka upp
lite negativa tankar och negativa känslor, och då liksom är acceptansen ett verktyg för att hantera det. Och den tredje punkten handlar mer om min uppmärksamhet som spelare. Det är ju lite modeord med det här med mindfulness, men just att själv kunna uppmärksamma om jag gör aktioner i min värderade riktning eller om jag gör massor med andra aktioner just nu. Det kan ju vara så att jag som spelare råkar missa lite. Då kanske jag blir passiv och börjar undvika. Jag kanske spelar väldigt enkelt eller tar bara bollen bakåt eller inte ens gör mig spelbar ett tag. Eller så kanske jag som spelare börjar överarbeta och vill revanschera mig och göra massor med andra aktioner som jag egentligen inte vill göra och som inte bidrar till laget. Och kan jag då som spelare träna på att själv uppmärksamma det där, så kommer jag ju mycket snabbare kunna rätta till mina egna aktioner och beteenden. Om jag efter 5 minuter in i matchen bara kan reflektera kring, ah shit, nu har jag varit helt tyst i början av matchen. Jag vill ju vara en ledare för mitt lag. Jag måste nog börja prata lite nu. Eller jag har inte gått in i någon duell fast jag har haft chansen. Nu måste jag skärpa mig och göra de aktionerna. Så att just träna upp den här uppmärksamheten är också en färdighet som går att göra. Men återigen, alla de där tre punkterna bildar tillsammans psykologisk flexibilitet. Och i dess enklaste form handlar ju det som sagt om att kunna göra nästa aktion så bra som möjligt. Och som jag sa, på webben tillhörande boken finns det massor av uppgifter som jag som spelare kan fylla i och göra för att öka chansen till att det blir praktik av det hela också. Och med den här bilden vill jag egentligen bara symbolisera det här med att som spelare, om ni ser de där gröna och röda gubbarna till höger, så kan det säkert vara så att jag som spelare självklart den mesta av tiden vill vara uppe i väg A där med de gröna gubbarna. Det vill säga att det känns bra, jag har självförtroende, jag ser fram emot matchen och då blir det lättare att göra det som är viktigt. Och då får jag ännu mer självförtroende och då är den liksom vägen igång. Alternativet är ju att man ibland som spelare kanske hamnar på de här röda gubbarna. Att det känns lite fel och lite sämre självförtroende och jag tvivlar lite. Och då finns det en risk att jag kanske börjar undvika. Eller som jag sa, kan det finnas spelare som överarbetar, men kanske lite vanligare ändå att man börjar undvika. Och då blir man istället ännu mer besviken på sig själv. Varför vågade jag inte för? Och sen blir det en ny röd gubbe där som är lite ledsen. Och sen kan det gå runt sådär. Och det som spelare behöver träna på och vi som tränare kan behöva hjälpa spelare med det är att självklart ska vi jobba så mycket vi bara kan för att vara där uppe med det gröna. Men vi behöver nog också lära oss att ibland i livet och som spelare så är det den där röda gubben som dyker upp. Och hur kan jag då jobba med väg C där? Hur kan jag ändå försöka göra det som är viktigt för mig? Även om träningarna har gått lite mindre bra i veckan. Eller om vi har förlorat 2 matcher i rad. Eller om jag inleder matchen med att tappa boll eller missa någonting. Hur kan jag fortsätta göra det som är viktigt? För att på så sätt också ge mig chansen till den nya gröna gubben där. Alltså jag kan påverka mitt självförtroende via aktioner och beteenden. Och det kan man ju som sagt, jag vet, när vi mötte Italien borta i playoff och Andreas Granqvist, han har ju själv berättat om det, att han på dagtid där inte ens kunde spela kort för han hade så hög puls och ångest för matchen och handsvett och allt vad det var. Så han var ju verkligen den röda gubben på dagen innan matchen, men gick ut och började göra aktioner och gjorde kanske sin bästa landskamp någonsin där. Så det är ganska viktigt som spelare med att luckra upp lite det här med att det kanske inte alltid behöver kännas rätt för en match. Det kan ibland kännas fel och det blir ändå en jättebra match. Så snarare då rikta fokus på att göra det som är viktigt än att jaga en tanke eller känsla som jag måste ha för att kunna spela. Utan vad är viktigt för mig som spelare? Hur vill jag uppfattas? Vilka aktioner gör jag då? Och sen försöka gå ut och göra dem. Även om man ibland kan tänka lite negativt.
Vi tar strax, jag har bara någon bild kvar här på nästa aktion. För en annan viktig del som vi tar upp i boken och som ni som känner till våra tränarutbildningar också pratar mycket om. Det är att försöka göra om sådana här traditionella psykologitermer lite till mer konkreta aktioner och beteenden. Både för att det är en hjälp för mig som spelare men också kommunikationen mellan tränare och spelare. Och här är ju bara ett exempel på hur det kan se ut att om jag just nu upplever ett kanske dåligt självförtroende. Då kanske det innebär då att jag passar bollen enkelt bakåt fast jag kanske borde ha tagit den framåt. Eller jag undviker närkamper eller dueller. Medan ett bra självförtroende då, vi definierar det i aktioner. Så kanske det handlar om att när läget är rätt att ta bollen framåt. Jag kanske passar den svårare passningen fast enligt vårt arbetssätt såklart. Jag försöker ta tillbaka bollen direkt eller gå in i dueller och så vidare. Och de här sakerna finns det också ett par uppgifter på webben där jag som spelare kan försöka reflektera över att om jag till exempel vill visa en bättre inställning eller jag vill ge mer energi till laget eller jag vill våga mer, vad innebär det då att jag behöver göra på planen eller utanför planen? Mer i konkreta aktioner och beteenden. För då är det lättare att följa upp att man gör rätt saker. Det är lättare att prata med människor runt omkring mig också för det blir tydligare kommunikation kring det. Om jag till exempel vill visa en bättre inställning så kanske det handlar om att löpa till försvarssida så snabbt jag kan. Eller om jag vill våga mer att jag kanske ska ta avslut när jag är i rätt läge till exempel. Sista bilden på nästa aktion. För i boken så är det så här att varje tema har en grunddel som vi tycker att det här är viktigt för alla spelare just nu och alla tränare just nu. Och det är där vi, när det gäller nästa aktion så är det här med psykologisk flexibilitet som vi tar upp där. Och sen finns det också för varje tema en fördjupningsdel. Och det tänker jag inte gå igenom här nu så mycket men jag vill bara skicka med er att det finns. Och när det gäller nästa aktion så är det en fördjupningsdel som handlar mer om att även om jag lär mig lite om det här med psykologisk flexibilitet så är det ändå väldigt svårt för mig att göra nästa aktion. Och då tas det upp bland annat då lite kring aggression och ilska men kanske framförallt också det här med prestationsångest som försvårar för mig att göra nästa aktion. Jag tänker så här nu då att vi kan, min klocka är 12.13 så jag kör igång igen 12.18. Jag tänker vi tar 5 minuter och under den tiden om ni kommer på någon fråga får ni jättegärna skriva i chatten också. Men att vi tar 5 minuter och lite bensträckare så kör jag igång igen då.
Okej, vi kör vidare. Jag förstod från chatten här att det var en fråga om bilderna. Att få ta del av dem efteråt. För min del är det ju helt okej och jag är ganska säker på att det kommer gå bra. Jag behöver bara dubbelkolla med SISU idrottsböcker där med vissa bilder och så. Men jag återkommer med det här. Men jag är ganska säker på att ni såklart kan få ta del av bilderna. Vi vill ju sprida budskapen. Tema två då växlar vi över till. Som på rubriknivå då vi tar upp handlar om att göra lagkamrater bättre. Och på samma sätt här då så finns ett antal färdigheter som jag som spelare kan utveckla och träna på. Det är klart att man ska få vara sig själv och så, men att eftersom det är en lagsport så finns det säkert vissa delar som är viktiga för att laget ska kunna prestera så bra som möjligt. Bland annat då att jag kan träna på att ge beröm och information till mina lagkamrater och att bibehålla det även i motgång. Att med mina aktioner och beteenden vara en förebild och påverka lagkamrater på ett positivt sätt. Att berätta tankar och idéer kring hur laget kan prestera bättre tillsammans. Och att tidigt ta upp och lösa problem med lagkamrater på ett konstruktivt sätt. Det är ett exempel på ett antal färdigheter som vi också då behandlar i boken under det här temat. Och här har vi då ett citat från Janne Andersson på det här temat. Att fotboll är en lagsport. Man hjälps åt och utvecklas tillsammans. Då ingår det att stötta och hjälpa kompisar. Man sparar varandra genom att komma väl förberedd och att göra sitt bästa. Inte bara för sin egen skull utan även för andras. För mig finns det ingen motsättning mellan att göra andra bra och att själv utvecklas och bli bättre. Tvärtom. Och det här temat är ju bra på många olika sätt. Dels så handlar ju temat om att får vi till ett bra klimat och en bra miljö där spelare stöttar varandra kommer de sannolikt känna sig trygga i den här miljön och trivas och bli bra på fotboll. Så att det är ju en del som mer handlar kanske om trivsel och motivation och en långsiktighet. Men också såklart en del i att öka chansen att vinna matcher. För landslagets del har ju det här temat varit väldigt viktigt och värdefullt. Bland annat utifrån det här citatet som ni ser här från en kvinna som heter Nancy Cook. Hon har mest forskat på grupper inom armén och läkare och sådär. Men hon skriver så här. Some people think that composition is all there is. You put a team together and there they are. But there are so much more. You really miss a lot if you only focus on composition. Vilket då innebär att det räcker inte att sätta ihop 11 bra individer och tro att det ska bli ett himla bra fotbollslag. Och sådana citat är ju såklart väldigt värdefullt att ta del av när man vet att man ska möta Frankrike eller Tyskland eller Holland. Att på individnivå är det jätteskickliga spelare. Men det ligger extremt mycket kraft i det här med samarbete, relationer, kommunikation och så vidare. Som också kommer att bidra till hur matchen kommer att sluta. Och då har vi då i boken här använt samma pedagogik som när vi pratade om nästa aktion nyss. Att stort X handlade om hög kvalitet i aktionen. Och här då, om vi då kallar det för lagkamratsbeteenden, kanske ett långt ord. Men vi kan ju ha samma tänk där, att jag kan ha en litet X i min lagkamratsbeteende. Om jag till exempel skäller ilsket på en lagkamrat eller vad jag nu gör. Och jag kan ha stora X i mina lagkamratsbeteenden. Att jag är konkret i min feedback kanske till min lagkamrat. Eller jag tipsar någon om andra alternativ som kanske gör något, en lagkamrat som har gjort något mindre bra. Och sen ser jag en annan lösning och då kan jag tipsa om det. Eller
berömmer och förstärker när någon gör rätt enligt matchplan, eller att vi kan gå tillsammans ett antal spelare och synka hur ska vi nu agera här i forceringsfasen till exempel. Så att behålla goda lagkamratsbeteenden en hel match oavsett vad som händer också. Även om vi ligger under med 0-3 är jag fortfarande bra på att coacha mina lagkamrater i försvarsspel, eller behöver jag träna på det till exempel. Så lite samma pedagogik där kring det tänket då. Och när vi frågar våra landslagsspelare. Vad behöver ni av era lagkamrater för att göra en bra match? Då dyker de här sakerna upp. Att även våra landslagsspelare på högsta elitnivå, de gillar ju att få beröm och positiv feedback. När man gör rätt enligt matchplan till exempel. Lagkamrater som peppar och pushar. Men såklart så är det viktigt att ha processer kring det här. Att man diskuterar och pratar om det. För det kan ju vara så att någon spelare som missar ett friläge vill inte höra kom igen nu. För då blir jag bara mer förbannad. Så var gärna tysta och låt mig vara ett tag till exempel. Så just processen att lyfta de här frågorna. Att prata om dem och faktiskt ja, själv också uttrycka vad man behöver till sina lagkamrater kan ju vara värdefullt. Så här kan ni hjälpa mig till en bra match att man pratar om det. Men andra exempel som ni ser här att lagkamrater visar vägen med fotbollsaktioner. För beteenden smittar ju i en grupp. Som jag ser mina lagkamrater sprinta in i press eller gå in i dueller så kommer jag sannolikt bli påverkad av det också. Ja, coacha mig i försvarsspel, hjälpa mig att göra rätt om jag inte följer matchplanen, att jag får tips om nya alternativ till exempel. Att göra sig spelbar, för självklart att göra lagkamrater bättre handlar som sagt mycket om fotbollsaktioner också. Att om jag är i en trängd situation så ser jag att mina lagkamrater vill vara med och hjälpa mig och göra sig spelbara. Eller de kanske tar en löpning i djupled och drar med sig försvarare så att jag får en yta att löpa in i. Det är också ett sätt att göra lagkamrater bättre. Så att det inte bara om kommunikation och kroppsspråk utan även om fotbollsaktioner. Och samma här då, tanken var att visa ett antal filmklipp. Men man kan ju se det här lite som på en skala också att det är väldigt kort tid i matchen där det kanske bara handlar om att vi berömmer och förstärker att vi gör rätt saker. Som Lindelöf applåderar över huvudet här när Micke Lustig gör en bra försvarsaktion som det står som en rubrik på en film här. Eller som Robin Quaison och Pierre Bengtsson, Färöarna borta. Där de till och med under spelets gång snabbt går tillsammans och kommunicerar kring att nästa gång jag får boll, jag kommer möta, sen går jag djupled så kan du slå en lång boll. Att liksom synka och prata under matchens gång. Till att när det exempelvis blir långa skadavbrott eller det är byte i matchen, att man verkligen passar på att gå tillsammans 2-2 eller 3-3 eller ännu fler spelare. Och ibland kan det bara vara att ja, men det går skitbra, vi gör rätt, vi följer det här. Men det är ändå ett värde i att stämma av. Eller att man kan passa på att man har noterat någonting hos motståndarlaget och så ja, men vi agerar så här istället. Så man slipper vänta till halvtid eller till efter matchen för att rätta till någonting. Självklart inom ramen kring arbetssätt och matchplan och sådär. Men att ändå som spelare känna en delaktighet i det där. Våga uttrycka och kommunicera hur vi kan spela bättre tillsammans. Det bygger både sammanhållning och relationer men sannolikt också öka chansen till att vinna matcher. Så på de sista exemplen jag drog här har vi ett citat från Magdalena Eriksson. För mig är det otroligt viktigt att använda spelavbrotten. I dagens fotboll går allt så fort och att ta varje chans man får att kunna prata på ett konstruktivt sätt kan vara direkt matchavgörande. Såklart så kanske det här är extra viktigt i landslag för att det är få antal matcher på en säsong. Man kommer från olika klubbar och olika miljöer så kan man effektivisera detta med kommunikationen så kanske det är ännu viktigare än i en klubbmiljö.
Men även i ett klubblag är det såklart viktigt att kunna göra lagkamrater bättre och att kommunicera kring matchplan och liksom hjälpa varandra på planen. Så det är bra att nyttja de tillfällena. Så även för det här temat då finns ett antal uppgifter för spelare på webben. Väldigt enkel uppgift här att man kanske vill skriva ner, ja men det här är lagkamratsbeteenden jag ska träna extra på. Jag ska kanske berömma lagkamrater mer. Eller jag behöver göra mig spelbar mer efter att jag har tappat boll för att hjälpa mina lagkamrater. Och sen kanske någon enkel plan för det, att ja men nästa träning så ska jag berömma spelarna närmast mig lite mer. Och sen följa upp och utvärdera hur det går. Så att bara ett exempel på hur uppgifterna kan se ut även kring det här temat då. Och även här finns en fördjupningsdel i materialet. Den grundläggande delen som vi har tittat på, det handlar ju mer om att fundera på vilka lagkamratsbeteenden kan jag göra. Man kan ta inspiration av den här listan som landslagsspelarna har sagt. Vad behöver de för att spela bra matcher? Och att träna på det. Fördjupningsdelen handlar ju mer om att jag kan ju påverkas av den miljö jag är i. Vilket innebär att i vissa lag som man har spelat i kanske det har varit lättare att bete sig på ett visst sätt. Det kanske har varit lättare att ge beröm i något lag man har varit i. Och i ett annat lag kanske det har varit svårare att ge beröm. I något lag kanske det har varit lättare att ta upp en begynnande konflikt. Men i ett annat lag har det varit helt tyst. Man tar inte upp konflikter utan det lever vidare. Vilket innebär att det här med gruppprocesser såklart också är viktigt att ta hänsyn till och ha kännedom om. Och så lite kort kan man säga att vi har med den här figuren i boken och skriver lite kring de här olika gruppprocesserna som står i mitten kolumnen där med ansvar och trygghet och så vidare. Med kort bara förklara den här figuren då så längst till vänster kan man säga att det är lagets förutsättningar som då symboliseras av hur stor hink man har. Man kan säga sannolikt är det så att Malmö FF i herrallsvenskan har störst hink, alltså förutsättningar innan man går ut och spelar match. Med tränare, personal, träningsmöjligheter, ekonomi, resurser. Allting som finns där. Så jag gissar på att Malmö FF har en väldigt stor hink. Men sen sker det ju massor med gruppprocesser mellan spelare och spelare och spelare och tränare. Som då innebär att blir det positivt, alltså tar alla individer ansvar till exempel. Känner sig alla trygga. Blir det bra normer i det här laget? Alltså det kan vara normer kring att vi tränar extra eller vi berömmer varandra eller vad det nu kan handla om. Blir det ett bra samarbete? Då pratar vi i boken om att det fylls på vatten i den här hinken. Men sen kan det också vara så att det läcker ut vatten ur hinken. Det blir ingen tar ansvar riktigt. Eller människor känner sig otrygga. Eller det är inget samarbete. Det kanske är konflikter istället. Och otydliga roller. Ingen vet hur vi ska spela. Och då läcker det såklart ut vatten ur den här hinken. Så frågan är ju sen när man går ut och spelar match. Hur mycket vatten är det kvar i hinken? Det symboliserar ju hur vi presterar som lag och hur människor trivs i gruppen. Så även om man är med i en serie där ett annat lag har en stor hink så får man ju tänka att de här gruppprocesserna är också avgörande. Som sagt, Frankrike har säkert mycket större hink än Sverige. Men bland annat gruppprocesserna och tydliggöra roller och så vidare. Allt sånt påverkar ju effekterna och lagets prestation. Bra, jag tänkte jag kanske kör tema 3 med och sen så lite kort och sen så kan ni få tillfälle att skriva frågor i chatten om ni har någonting. Jag förstår att det är lurig form att ställa frågor på. Men så vi kan avvakta med frågor kring tema 2 och ta det efteråt strax här då. Tema 3 då, långsiktig och hållbar karriär. Då har vi ett citat här från Viktor Claesson. För mig var flytten till Borås nästan tuffare än flytten till Krasnodar.
När jag flyttade till Borås var det första gången som jag skulle bo själv, vilket var en stor omställning. Dels för allt praktiskt som ska göras när man bor själv, men främst för att man blir helt ensam med sin fotboll och sina tankar. När jag flyttade till Krasnodar hade jag min flickvän med och hon har alltid varit ett bra stöd för mig. Med henne kan jag bolla andra saker, prata om annat än fotboll och komma tillbaka med ny energi nästa träning. Och det här är ganska spännande för att sannolikt är det så att många spelare någon gång i livet flyttar till en annan miljö. Och kanske en miljö som har kanske en högre nivå än där man kommer ifrån. Det kan vara så att jag flyttar till en stad och ska börja gå på ett nio. Eller jag går från juniorlag till seniorlag. Eller som Viktor Claesson flyttar från Värnamo till Borås. Och att vi då ställs inför ett antal utmaningar. Och i vissa skeden av livet kan det vara mycket utmaningar utanför planen. Som att kanske i Viktors fall här lära sig liksom laga mat och tvätta och betala räkningar. Alltså att det händer massor med saker utanför. Men också såklart utmaningar på planen med bättre medspelare, tuffare träningar, andra övningar, andra rutiner kring träning som man också behöver hantera. Och här har vi ett annat citat från Victor Nilsson Lindelöf på det här temat. Man får förvänta sig att det kan bli tufft. Man får vara mentalt förberedd på att allt är nytt och att det kan ta lite tid att komma in i saker och ting, både i fotbollen och socialt. Och ett viktigt budskap här, det handlar ju lite om den här första färdigheten att reflektera över vilka utmaningar som kan komma under karriären. Att försöka förutse lite grann. För man vet att spelare som kanske har vågat tänkt tanken att det, ja, men det kan bli lite tuffare när jag tränar med A-laget här nu. Sannolikt hanterar man det lite bättre då än om man inte ens har funderat i de banorna. Så att just det här med att reflektera över olika utmaningar och hur man skulle kunna hantera dem om man ställs inför dem är viktigt. Och i det här temat handlar det mycket också om att kunna planera och hantera både liksom kombinationen fotboll och skola och andra delar av livet. Och att prioritera att göra saker som leder till en mer hållbar karriär och som leder till ett bra mående över tid. Och en viktig nyckel också om att be om hjälp och stöd. Och då tänker vi inte bara så här, ibland när man säger det så tolkas det som att man bara ska be om hjälp när man känner sig liksom nedstämd eller ledsen eller så här. Men att ta hjälp handlar ju också mycket om att jag kanske pratar med fystränaren i A-laget om vad behöver, kan jag göra något extra här för att hantera övergången till A-laget. Eller att man frågar en assisterande tränaren, kan vi ha lite individuella träningar för att jag behöver utveckla det här för att klara steget in i A-laget ännu bättre. Eller vad det kan vara. Så att stöd och hjälp kan ju handla om det rent fotbollsmässiga. Eller det kan vara någon att prata med om jag mår dåligt. Eller det kan vara att någon hjälper mig med olika recept för enkla mellanmål efter skolan. Alltså det kan vara väldigt många delar där som kan ingå att ta hjälp kring. Och ett viktigt budskap här, det är ju att ha ett långsiktigt perspektiv på sin karriär, vilket är väldigt, väldigt utmanande och svårt. Om jag är mitt inne i någonting tufft, om jag har drabbats av en skada eller vad det nu kan vara, då kan det ibland vara svårt att zooma ut och ha det här långsiktiga perspektivet. Men att det kan vara viktigt som spelare att försöka sträva efter det och som tränare och vuxna runt om våra spelare att också påminna om det, att det är väldigt vanligt att karriärer går upp och ner på olika sätt. Det finns inte en rak linje åt något håll, utan alla våra landslagsspelare har också haft utmaningar där det går ner ibland. Både utifrån spelet på planen, men också att det händer grejer i livet utanför planen. Och det är ju också viktigt att komma ihåg att fotbollen är ju liksom en del av våra spelares liv. Det handlar också om
familj och vänner och skola och jobb och andra intressen och ja, ett antal parallella karriärer kan man säga där det kan ske utmaningar. Och då är det klart att som spelare kanske jag blir extra sårbar om det sker många utmaningar samtidigt i de här olika delarna. Om jag både blir skadad och någon i familjen blir sjuk eller det händer, alltså, då kan det bli extra tufft så att säga att hantera de här utmaningarna. Så att just medvetenheten om att det är många karriärer på en gång och det kan ske utmaningar i alla de här karriärerna är viktigt. Och för att hantera de här utmaningarna så handlar det som sagt om resurser, vilket kan vara att jag som spelare själv till exempel kan vara, jag är duktig på att planera min tid. Jag kanske prioriterar att göra saker som gör att jag mår bra. Jag kan acceptera en period av att det här kan bli lite tufft. Så det finns vissa delar som är resurser som finns hos en själv. Och sen så finns det ju då resurser som också kan vara ett socialt stöd. Att jag kan ta hjälp av andra. Jag har en familj som stöttar mig. Eller jag har ledare som hjälper mig att hantera utmaningar. Eller vi har ett medicinskt team som är kompetent kring det här. Eller vad det nu kan vara. Och sen kan det då vara hinder i miljön också. Eller hos en själv att jag kanske inte är så bra på att planera. Eller jag upplever just nu lite lägre självförtroende kring att hantera det här. Eller jag är dålig på att jobba mot uppsatta mål. Eller jag har en tränare som inte stöttar mig i den här utmaningen. Så att det kan vara resurser och hinder. Och förhoppningsvis då så blir det en bra hantering av den här utmaningen. Och att det blir något gott utav det. För det är väldigt många spelare som jag har jobbat med. Och som jag har träffat. Som ofta kan lära sig av utmaningar man har stött på. Det vill säga man kanske har hanterat en skadeperiod och sen så ställs det något nytt inför en som kan vara utmanande. Och då har man liksom lärdomar med sig från tidigare utmaningar man har hanterat. Så det är nyttigt att ta vara på det. Och även för det här temat finns det ett antal uppgifter. Jag tror det finns flest uppgifter till det här temat eftersom det är så stort och handlar både om livet i stort och fotbollen. Här är bara ett exempel att man ska lista aktiviteter som är viktigt för mig som spelare för att må bra och hålla uppe motivationen. Det kan handla om sömn eller kost eller umgås med vänner eller massor med olika saker som är viktiga för att må bra. Sen kan man då också skatta hur viktigt är det här området för mig. Och hur mycket har jag agerat i den här riktningen under veckan som har gått just nu? Om till exempel vänner är 9 viktigt av 10. Men jag har inte pratat med någon kompis på hela veckan för att jag har stressat med skola och fotboll. Så att den här veckan är jag bara nere på 1. Då är det liksom en ganska stor skillnad där som man kan reflektera kring. Hur ska jag rätta till det här då nästa vecka? För att ta tag i det måendet. Och även i det här temat i boken då, vi hinner inte gå igenom men bara visar att det finns en fördjupningsdel kring det här temat också som tar upp mer kring talangfällan och få ihop livspusslet och så vidare. Skador, att avsluta sin karriär som spelare, hur kan jag planera för det och hantera det? Så att det finns mycket, mycket mer på det här temat som man kan ta del av i materialet. Så lite avrundning här nu då, att för varje tema i boken så finns det en grunddel och det är grunddelarna vi har swishat igenom nu under den här lunchföreläsningen. Det finns en fördjupningsdel om man är extra intresserad just nu eller om man upplever ett behov, för sannolikt så kommer man under en hel fotbollskarriär uppleva behov någon gång kring fördjupningsdelarna i materialet. Och på webben finns det dels då filmer där vi förklarar lite mer, men det finns också filmer på våra landslagsspelare som gör nästa aktion och gör varandra bättre. Det finns uppgifter att jobba med för att komma ut och liksom praktisera och tillämpa. Det finns case att diskutera tillsammans i lag med spelare eller på ett nio. Till exempel om jag flyttar till en ny stad och börjar träna ett nytt lag
jag kom inte riktigt in i gruppen och sådär. Vad skulle ni ge för tips till den här spelaren? Hur skulle lagkamraterna kunna göra? Så det finns massor med sådana olika case att diskutera. Och som en röd tråd genom hela boken så har vi en mall som vi kallar för pilmodellen. Där man kan fylla i exempelvis det här med min värderade riktning som jag pratade om tidigare. Vilka aktioner behöver jag göra då? Så man kan fylla i och sätta upp och titta på och följa för att utveckla sina psykologiska färdigheter. Och viktigaste budskapet i hela boken, det handlar ju om det här med beteenden. Liksom att vi behöver göra saker för att utvecklas. Så för både spelare och ledare så avslutas varje med den här mallen kring att sätta upp beteendemål. För tema nästa aktion kan det ju vara att jag ska liksom våga driva boll mer med min just nu sämre fot. Eller jag ska våga slå avgörande passningar sista tredjedelen. För tema 3 med min hållbara karriär kan det vara att jag ska bli bättre på att äta mellanmål efter skolan. Eller jag ska planera min tid lite bättre till exempel. Och sen ha fokus på att göra det som är viktigt och hitta ett system där man kan följa upp och utvärdera. Kanske att man en gång i veckan tittar igenom och ändrar eller hur man nu väljer att göra. Men just det här med att fokus på att sätta upp ett beteendemål och göra är väldigt viktigt. Det här har ni säkert koll på, men SISU idrottsböcker är ju som är förlag för boken där man kan hitta materialet. Bra, hörrni. Det är ju lurigt det här att föreläsa rätt in i sin egen dator utan att se er allihop. Men jag hoppas att ni har fått med er lite kloka budskap och satt igång lite tankar hos er kring våra teman i fotbollspsykologi. Jag vet inte, Semir, har det dykt upp någon fråga i chatten eller fundering? Vi har inga frågor som har dykt upp vad jag kan se. Om det inte är någon som har någon fråga nu som ni vill ställa nu när vi håller på att summera. Får ni vara snabba och knappa nu. Det är fritt fram att ställa en fråga. Är det lugnt? Nej, det verkar vara lugnt. Ja, men då får jag tacka för mig och hoppas att alla har hållit sig vakna under den här lunchen. Och jag ska dubbelkolla det där med bilderna, men jag är ganska säker på att vi kan via Semir på något sätt skicka ut bilderna till er också. Så jag får tacka. Ja, vi tackar dig också Daniel för att du höll den här utbildningen för Sörmlands spelare och tränare. Ja. Tack ska ni ha. Bra. Hej då.